Jag är i Norge förstås och ska köra NIO, den nya utmanaren från Kina som är ett premiumtillverkare som ska slå mot Tesla också med en hel del med sina egna, alltså samma sorts sätt som Tesla slår, med ny unik teknik, med en smart sätt att ladda bilarna och hög kvalitet, högt pris. Alltså det här är inte ett lågprismärke någonstans från Kina, och det har också en sån här liten spännande figur likt Elon Musk, William Li, som styr det här företaget, har massa med visioner. Den här heter då ES8 och den kostar här i Norge ungefär som en Audi e-tron 55. Här i Norge 609 000. Man kan köpa den utan batterier också. Det finns alltså en hel del spännande saker, men nu ska vi titta runt den här bilen. Det är ju en elbil och laddar man naturligtvis upp den. Den har max laddkapacitet 125 kW och det är inte alls som Tesla, men det är mycket långsammare förstås då. Sägs det att det ska ligga runt 90-100 ganska långt in i laddningen, så det ska ha en bra laddkurva, men samtidigt ingen snabbladdare. Men det som är väldigt spännande, det är om man tittar under här, här under finns det då ett helt plant fantastiskt golv. Och den stora saken är att man kör in den här bilen i ett litet hus som är en batteribytningscentral. 5 minuter senare så kör du ut med den här bilen igen och har fått 100 kilowattimmars batterikapacitet igen och iväg. Så att kan man inte ladda supersnabbt så ska man kunna byta batteri väldigt snabbt. Och i Norge kommer ni att ha ungefär 22 stycken batteribytarstationer under nästa år. Och bredvid de här finns också snabbladdare på 125 kW. Så de är inte supersnabbladdare, men det är spännande. Och man kommer alltså bygga ut runt 4000 batteribytarstationer över hela världen under nästa år. Så att de gör en helt egen grej, NIO. Designen ska vara väldigt ren. Det ska vara, om man säger så, skandinaviskt. NIO vill inte vara bling-bling. Man vill vara avskalat, aerodynamiskt, elegant, snyggt och ingenting ska sticka ut heller. Och de här handtagen är ju faktiskt väldigt bra. De funkar mycket bra. Känns rejäla. Till skillnad från vissa andra handtag som inte är lika bra. Här har jag inte hittat någon sån här öppningsgrej. Det här kan vi se på. Eller, ja, vi kommer här. Det här är alltså NIOs varumärke och det här står för himlen, den blå himlen som elbilarna ska ge till samhället. Och den här biten, det är då jorden och marken som vi går på och energin, och sen ska de här två världarna komma ihop sig så att det ska bli så bra som möjligt. Ja, det finns en liten story bakom allting. Nu ska vi öppna det här, ska vi se om det går bra. Så. Här har vi då ett väldigt stort bagageutrymme. Den är ju 7 eller 6 sits i den här bilen. Och man kan fälla upp de här. Så det är, som alla de här 7-sitsiga bilarna, inte optimalt längst bak. Men det går faktiskt att sitta rätt bra längst bak i och med att man kan skjuta det här bakre baksätet lite framåt. Men som sagt, ett stort utrymme. Här har vi laddsladden, och det är också en sak som man kanske kan klaga på. Det är att laddsladden ligger här nere. Det är i och för sig ett bra ställe att ha den på sitt sätt, men det finns ingen frunk. Däremot är det ett plastigt och liksom tålslask, det här utrymmet. Ja, nu ska vi se. Då ser vi, här bak kan man då skjuta hela sitsen fram och tillbaka. Jag sitter ju kungligt här bak. Hur mycket utrymme som helst. Lite högt kanske. Fint mittarmstöd. Platt, bra golv. Och ser man här, intressant. De här spåren finns ju av en anledning. Och det är att den här främre passagerarstolen går att skjuta tillbaka väldigt, väldigt långt. Av en viss anledning som vi ska titta på strax. Sen så finns det en skojsak här också. Det finns små mikrofoner upp i taket som gör att man kan prata med en liten assistent som heter Naomi. Det ska vi också göra. Men först ska jag sitta längst bak. Dags att kliva in här. Det här går som sagt att skjuta fram lite grann. Så man får
kliva lite grann. Hoppsan. Nu ska vi se här. Man sitter som sagt som i de här flesta bilarna ganska lågt, hög vid knävinkel, men för barn tror jag det funkar rätt bra. Tyvärr så går inte den här ryggstödet att luta ner mera. Det skulle jag velat. Nu ska vi prova och se vad som händer om jag tar tillbaka den här. Alltså, nu sitter jag, det ser inte ni här, men nu är det inte mycket knäutrymme kvar. Men man får hålla på och justera det här så att det funkar för en. Men alltså det är ju en 7-sitsig bil. Och den finns också med 2 kaptenstolar och då är det lättare att kliva in bak och fram och sådär. Och lite lyxigare blir det då. En sak som man funderar på med Kina-bilar är då byggkvaliteten. Och när vi tittar på Tesla har de fått mycket skäll för att vara plastiga och enkla och liksom inte ha någon bra byggkvalitet. Och tittar vi i den här bilen så alltså det mesta man tar på, det här är lite billig plast här bak, men framme i cockpit eller förarplatsen så känns den bra helt enkelt. Inte alltså superbra, men mycket bra. Den känns ganska konventionell. Alltså inte så märkvärdigt framåtblickande så att det blir konstigt på något sätt. Men det finns head-up display, det finns en stor skärm, det finns massa grejer. Ska vi se på det nu. Innan jag kör så måste jag provligga, för det är faktiskt det man kan göra i den här bilen. Dels går den här att skjuta fram och tillbaka som någon sorts på räls. Men sen så har vi 2 skojiga knappar. Först den här kanske. Så får man lite härligt stöd för fötterna. Men nu gjorde jag fel. Ordning. För här har vi en nästa knapp nämligen. Då får jag ner den här lilla grejen. Och då kan jag alltså, och sen så tillbaka med ryggstödet. Och då får vi så här business class i flyget. Helt plötsligt. Sådär ja. Du kan faktiskt, Hyundai Ioniq 5 tror jag är utklassad när det gäller att ligga och loungea och bara mysa. Eller slappna av om man laddar länge. Det ska man inte göra för man ska ju åka in på ett batteribytarstation. Ja, men vad det gäller lounging så den här är inte liksom samma supermysiga tycker jag interiör som Ioniqen, men den har en mera en traditionell men bra interiör som är lätt att förstå sig på en gång. Det är inga inlärningskurva här. Och allting finns ungefär där man vill ha det. Lite reglage finns det. Och sen så finns det en liten kompis som sagt. Nu ska vi köra. Nu sitter vi äntligen här bakom ratten och vi har faktiskt bara en timme på oss för den här första provkörningen. Men det är massor med intryck. Den här lilla skärmen, den är lite Volvo-storlek på den. Här har vi navigationen. Här kan man svepa runt. Kan man ställa in alla möjliga saker med bilen. Det finns en hemknapp där också. Komfort, sport, eko och så vidare och så vidare. Men det som är extra skojigt är att det finns en liten kompis här som heter Naomi. Hej Naomi! Hej Naomi! Nu sover hon tydligen. Hej Naomi! Ja. Naomi is here. Ja. I can't do that. Hej Naomi, can you put on massage? Nej. Hi Naomi, take a selfie. What can I do for you? Take a selfie. 3, Där. 2, 1. Naomi. Så där. Det kan man göra. Och ska man kanske kunna skicka den hem till lite nära och kära i alla fall. Och det är skojigt. Ja, det finns ju. De säger att man inte ska behöva använda alla de här knapparna för att ställa in sportlägen och massage och temperatur upp och ner och takluckor och alltihopa. Så man ska använda Naomi istället. Hon är lite trögtänkt och lite som hon är, men hon är lite söt också och håller på och vinkar och grejer och har sig. Så har vi en liten, till skillnad då från Tesla, faktiskt en riktig liten skärm framför en som man kan se hastighet och även navigationen och de här symbolerna för självkörning eller för, ska säga, de påminner väldigt mycket om Teslas. Sen finns det också en head-up display. Tycker jag är trevligt, jag gillar dem. Upp till 50 km/h så låter det så här lite rymdaktigt. Men det ljudet försvinner sen. Och det är en stor bil, den är ju över 5 meter lång och väger 2,4 ton. Alltså det är en bjässer här, 100 kilowattimmars batteri. Så att det är ingen liten pjäs.
Men den känns väldigt, väldigt lättkörd och naturlig i styrningen. Och framförallt så har den hög komfort. Alltså fjädringskomforten, det är 21-tummare. Men den rullar väldigt mjukt och fint. Och rätt tyst också. Så att det är en lyxig bil. Den känns ju inte överdådigt lyxig. Den känns inte överdådigt lyxig, men den har ju all utrustning som man kan tänka sig. Den har ju väldigt mycket säkerhetssystem och en självkörningsfunktion som vi ska testa också. Men nu vill jag faktiskt ha sportläget, ska vi se här. Hi Naomi, put on sport mode. Där kanske. Switch to sport mode. Ska vi köra där, eller var ska vi köra? Där. Left. Yes. Få... Sorry, I didn't catch that. Did Take- you say, oh, I can't do that? Hi Naomi, did you put on sport mode? Yes. Ska I vi se. can't do that. Kan du inte det? Inte då? Okej, vi får sätta på sportläget själva. Inte sämre kar än så. Man kan prova däråt. All right. Nu är vi lost här. Det är en sak till med den här navigationen på Nio. Det är att den inte än så länge har fått in alla laddställen och så vidare. Så att den kan inte, om man säger navigera till Stockholm, så hittar den till Stockholm, men den hittar inte vart det ska ladda, så den kan inte föreslå. Men det hoppas jag verkligen att det är bara en tidsfråga innan de har hunnit med att programmera alltihopa. För den här är ju väldigt tidig. Den kom till Norge i mars tror jag. Alltså, när Nio kom till Norge, så de har liksom, hittills har de sålt typ 50 bilar. Så att de är i extrem uppstartfas, och de kommer till Tyskland sent nästa år, Q4, och man kan tro att de också kommer till Sverige då. Och man vill ju naturligtvis konkurrera då med BMW och Volvo och Audi och så vidare. Man vill ju vara ett premiummärke. Nu känner man verkligen att fjädringen, det är luftfjädring på den här bilen, så den kan höjas upp och ner. Den har massa fyrhjulsdriftssystem för offroadkörning och sådär. Den blev mycket styvare nu i sportläget. Och accelerationen blev så här, eller blir sådär ja! Sorry! Den blir Tesla-tokig accelerationen. Den går ju 4,9 till 100. Till och med folk säger att den är snabbare än så. Så den är ju Tesla Model X snabb. Så den är mycket, mycket enklare att leva med tror jag än en Tesla Model X. För den känns ju jättestor och liksom otymplig. Men den känns också som ett rymdskepp. Den här känns mycket, mycket mer som en helt vanlig bil. Och sen så beror det på om man vill ha någonting som känns från en annan värld eller någonting som känns bekant. Det är en smaksak. Den har 500 plus 500 hästar någonting. 534 hästar tror jag den har. Den ska gå 50 mil enligt VLTP, men förbrukningen är hög. Den ligger mellan 25-30 skulle jag tro. Jag har inte kört ordentligt med den här bilen än, så att, men den är ju törstig, den är ju tung. 2,4 ton som sagt. Mycket luftmotstånd, hög, stor bil. Sen kan man köpa den antingen med eller utan batterier. Så 609 000 kostar den med batterierna och 519 000 utan batterierna. Och då får man då hyra batterierna av Nio för, tror jag, 1900 kronor i månaden. Och då ingår också 600 kilowattimmars laddning eller byte. Man kan byta batteripaketet 6 gånger per månad. Så att du kan ju faktiskt ha den här bilen och bo någonstans där du inte kan ladda. Åker iväg och byter batteri. Ja, någon gång då. Som sagt, det kommer räcka för dig med den här, tror jag. De flesta klarar sig med ett 300 mils körning i månaden som man får ungefär. Det beror på hur man kör också. Men så att man ska kunna bo utan att kunna ladda hemma, och det är en stor fördel. Sen en annan fördel som är smart med batteribytet, det är dels att när de laddar batterierna efter de har liksom kommit in tomma, så kan man ladda dem lite långsammare, så man kommer inte snabbladda de här batterierna så ofta. Och då kommer också de få en längre livslängd. Det är bra.
Men kanske ännu bättre är att när de kommer fram med ny batteriteknologi, vilket sker hela tiden, så 2 år från nu så kommer batterierna vara mycket bättre. Ni har visat ett batteri med en hel del järn, till exempel, som ska ha bästa av 2 världar vad gäller hållbarhet och så vidare, och även energieffektivitet och så vidare. Men i alla fall, så att man får då de nya batterierna, så att bilen kommer ju att bli bättre vad gäller batteriprestanda också. Det är nog den enda bilen på marknaden som kommer vara lite framtidssäkrad vad det gäller batterier. Sen så har den naturligtvis då over-the-air-uppdateringar så att man får nya funktioner både till hårdvara och till mjukvara. Så att den ska ju hålla sig modern på ett sätt som ingen annan konkurrent faktiskt gör i dagsläget. Styrningen är trevlig. Nu är vatten varm också. Hi Naomi, put on massage. Hi Naomi, har du satt på sig... Naomi is here. Put on massage. I can't do that. Varför inte då? Hon har på sig... Ser Naomi. Naomi! Hej Naomi. Hej Naomi! Put on massage. For you. Put on massage. No problem. Nu kom massagen. Så att man får vara lite tjatig eller man får vara lite envis, så funkar det. Nu ska vi sätta på den här farthållaren, självkörningsfunktionen. Körde den alldeles nyss och då kom den igång ibland. Men så hade den ibland också en skuggbil som inte fanns, som man kunde se bredvid sig. Så att jag tycker inte att den här mjukvaran vad det gäller självkörning verkar helt uppdaterad. Den behöver jobbas på en del till. Men som sagt, vill man ha en stor, lyxig SUV som eldriven, så är det här, tycker jag, väldigt trevlig bil. Alltså lätt att köra, snabb om man vill. Nu kör vi! Oj, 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 alltså den drar iväg seriöst fort. Det ska vi inte göra här. Det finns också, har jag glömt säga, en fin liten laddare för telefonen där nere. Alltså, den har ju all utrustning som man kan tänka sig vilja ha. Och kvalitetskänslan som är bra. Sköna material i taket. Ja, men det är en trevlig stor bil. Det kommer ju naturligtvis, det finns också 2 stycken mindre SUVar som inte kommer till Europa än eller till Norge än. Och så kommer det en väldigt, väldigt spännande sedan eller touring som de kallar det, Nio, som kommer utmana Tesla Model S med en räckvidd enligt då den gamla normen NEDC i alla fall 100 mil. Och lägg till då att man kan byta batterierna på 5-10 minuter. Då har du en riktigt bra långfärdsbil. Och det kommer också kunna gå att byta batteri till 150 kW paket lite längre fram. För de kommer ju med nya batterier hela tiden. Så att de har ju någonting som ingen annan tillverkare har. Och de investerar ju enorma pengar. Jag förstår inte riktigt hur de får ihop det där. Att kunna investera så mycket i batteriladdnings- eller bytessystemet och snabbladdningar och allting annat och så vidare. Så att de gör en enorm satsning. Och de tänker också lite som Tesla att det gäller att komma med liksom laddinfrastrukturen innan man börjar sälja mycket bilar. Det tror jag är helt smart. Om man tittar på den vanliga gammaldags bilindustrin, de gör ju nästan ingenting för att se till att deras kunder ska kunna ladda.